Vi måste skriva en inköpslista. Har vi mer bröd hemma? Nej, brödet är helt slut. Då skriver jag bröd på listan. Vi behöver också ost till middagen. Just det, vi har ingen ost kvar i kylen. Helst skivad ost till smörgås. Okej, skivad ost lägger jag till. Hur är det med skinka? Ja, gärna ett paket skinka eller salami. Kanske också något vegetariskt? Ja, vi kan köpa något vegetariskt också. Behöver vi också smör eller margarin? Ja, smöret är nästan slut. Skriv då gärna upp smör också. Okej, smör står nu på inköpslistan. Hur är det med frukt? Äpplen och bananer vore bra för veckan. Kanske också apelsiner för vitaminer? Bra idé, jag skriver apelsiner. Behöver vi grönsaker till matlagning? Ja, vi behöver tomater till salladen. Kanske också gurka och paprika? Ja, gurka och paprika hamnar också på listan. Hur är det med lök och vitlök? Ja, de behöver vi nästan alltid. Skriv då gärna upp lök och vitlök. Okej, det har jag skrivit. Har vi fler ägg kvar? Titta snabbt i kylen, tack. Vi har bara 2 ägg kvar. Då köper vi ett nytt paket ägg. Behöver vi också yoghurt eller kvarg? Ja, yoghurt till frukosten är ju viktigt. Naturell yoghurt eller med smak? Helst naturell yoghurt. Hur är det med pasta eller ris? Pasta har vi, men riset är nästan slut. Skriv då gärna upp ris. Okej, ris står nu också på lappen. Behöver vi något mer att dricka? Kanske vatten och en juice. Skriv då gärna mineralvatten och apelsinjuice. Klart. Har vi verkligen allt viktigt nu? Ja, jag tror vi har allt för några dagar. Toppen, då kan vi gå direkt. Här är fruktavdelningen, låt oss titta på inköpslistan. Först står äpplen och bananer på listan. Äpplena ser färska ut och är på rea. Vilken sort tar vi? Gröna eller röda äpplen? Jag tar hellre röda äpplen. Hur många ska vi köpa? 2 kilo räcker för veckan. Då lägger jag äpplena i en påse. Glöm inte att väga äpplena. Just det, vågen är där framme. Jag håller påsen så länge. Okej, nu sätter jag på etiketten. Nästa är bananerna. Bananerna ska inte vara för gröna. De här ser mogna nog ut. Hur många bananer tar vi? Vi tar 6 stycken. Bra, då lägger jag dem också i en påse. Hur är det med apelsiner till juice? Ja, apelsiner står också på listan. De här apelsinerna kommer från Spanien. Då tar vi 1 kilo apelsiner. Vill du köpa druvor också? Ja, men bara en liten ask. De gröna druvorna ser bra ut. Just det, de tar vi. Har vi mer frukt på listan? Ja, vi vill ju också köpa jordgubbar. Tyvärr är jordgubbarna ganska dyra. Då köper vi hellre inga jordgubbar. Hur är det med päron istället för jordgubbar? Ja, päron är ett bra alternativ. Då tar jag 4 päron. Är vi klara med frukten nu? Ja, frukten är klar. Då går vi vidare till grönsaksavdelningen. Mjölk står högst på listan. Behöver vi standardmjölk eller lättmjölk? Vi tar lättmjölk. Hur många paket behöver vi? 2 paket räcker. Då lägger jag dem i kassen. Nästa sak är yoghurt. Naturell yoghurt eller fruktyoghurt. Helst naturell yoghurt utan socker. Det här märket köper vi annars också. Ja, den är bra och inte så dyr. Hur många bägare ska vi ta? Vi tar 4 bägare. Okej, de åker med. Nu saknar vi osten. Osten ligger här nere i hyllan. Skivad ost eller ostbit? Skivad ost är smidigare till mackor. Den här sorten gillar vi båda. Ja, den tar vi. Behöver vi också smör? Ja, smör står också på listan. Saltat eller osaltat smör? Osaltat smör, tack. Bra, vi tar det paketet. Ska vi köpa grädde också? Nej, grädde behöver vi inte nu. Hur är det med kvarg? Just det, kvarg kan vi behöva. Då tar jag en bägare kvarg. Har vi nu allt från kylhyllan? Ja, jag tror vi är klara. Då går vi till nästa gång. Vi behöver alkohol till festen. Öl står först på listan.
Ljus eller mörk? Bäst att blanda för alla smaker. Då tar jag 2 sexpack. Behöver vi också alkoholfri öl? Ja, lite urval är bra. Nu kommer vinet. En röd och en vit, tack. Torr eller halvtorr? Helst torr. Dessa flaskor är på rea. Då tar vi 2 av varje. Ska vi också köpa bubbel? Ja, till början av festen. 1 eller 2 flaskor. Bättre med 2 för säkerhets skull. Hur är det med stark sprit? En vodka räcker för drinkar. Behöver vi också rom eller gin? Nej, det blir för mycket. Då saknas mixer till drinkar. Ja, apelsinjuice och tonic. Vi behöver också isbitar. De hämtar vi i frysen. Har vi allt för dryckerna? Ja, nu är urvalet komplett. Nu behöver vi snacks till festen. Ja, snacks är väldigt viktiga. Chips står högst på listan. Dill eller salt? Bäst är lite av båda. Då tar jag 2 påsar av varje. Hur är det med tortillachips? Ja, de är perfekta för nachos. Då behöver vi också dip. Jag älskar ostdipp. Då tar jag direkt 2 burkar. Ska vi köpa nötter också? Ja, saltade nötter är alltid populära. Ska vi köpa jordnötter eller cashewnötter? Vi tar en mixad påse. Hur är det med salta pinnar? Ja, de är lätta och krispiga. Då lägger jag en påse i kassen. Behöver vi något sött? Ja, choklad får inte saknas. Mörk eller ljus choklad? Bäst att blanda. Då tar jag 2 chokladkakor. Vad sägs om gummibjörnar? Ja, det gillar många gäster. Jag tar en stor påse. Har vi snacks så det räcker? Ja, det borde räcka för festen. Då är vi klara med snacksen. Nu är vi äntligen vid kassan. Ja, påsen var ganska full. Har vi lagt allt på bandet? Ja, jag tror allt är där. Dryckerna är ganska tunga. Ja, festen blir bra fixad. Har du lagt äggen försiktigt? Ja, de ligger längst upp. Bra, då går de inte sönder. Vill du betala eller ska jag betala? Jag betalar idag. Kontant eller med kort? Jag betalar med kort. Hoppas apparaten fungerar. Det brukar alltid funka. Behöver vi kvittot? Ja, ta gärna med det. Kassören skannar allt väldigt snabbt. Ja, vi måste packa bra. Jag packar de lätta sakerna. Då tar jag de tunga flaskorna. Påsarna blir ganska fulla. Som tur har vi tillräckligt med påsar. Har du också tänkt på pantflaskorna? Ja, panten är ju redan avdragen. Toppen, då stämmer priset. Det blev ändå lite dyrare. Ja, fester är aldrig billiga. Men vi har allt vi behöver. Precis, det är huvudsaken. Så, betalningen är klar. Då kan vi gå direkt. Tack för hjälpen med att handla. Gärna, tillsammans går det snabbare. Så, vi är hemma igen. Bra, då ställer vi allt i kylen. Jag ställer in mjölken först. Lägg mjölken längst bak, tack. Okej, där är det kallare. Jag sätter yoghurten på översta hyllan. Osten går i mittenhyllan. Lägg smöret i dörren, tack. Ja, där ligger det alltid. Äggen lägger vi i äggfacket. Bra, då ligger de säkert. Tomaterna lägger vi inte i kylen. Sant, de får stå i köket. Var lägger vi gurkorna? De kan ligga i grönsakslådan. Dryckerna ställer jag längst ner. Kylskåpet är nu ganska fullt. Ja, men allt fick plats. Vänta, något saknas. Vad menar du? Vi köpte ingen apelsinjuice. Stämmer, den glömde vi. Den stod på listan. Åh nej, det är störande. Behöver vi juicen direkt? Ja, till festen är den viktig. Då måste vi ut senare. Eller så tar vi äppeljuice. Äppeljuice har vi i källaren. Då är problemet löst. Bra, då slipper vi en tur. Har vi köpt allt annat? Ja, resten är komplett. Då ställer jag undan snacksen. Chipsen går in i skåpet. Chokladen lägger jag högst upp. Hoppas vi inte äter den före. Det blir svårt. Kylskåpet ser bra ut nu. Ja, nu är vi väl förberedda. Då kan gästerna komma. Precis, nu fattas bara gott humör. Då börjar vi laga mat nu.
Ja, jag tar först fram allt ur kylen. Jag sköljer grönsakerna så länge. Tomaterna måste vi skära smått. Jag tärnar tomaterna. Då tar jag gurkan till salladen. Ska jag också hacka löken? Ja, men var försiktig. Ingen fara, jag är försiktig. Jag kokar pastan under tiden. Hur länge ska de koka? Cirka 10 minuter. Då ställer jag timern. Tack, det hjälper. Behöver vi också vitlök? Ja, lite vitlök ger smak. Jag pressar en klyfta. Det doftar redan gott. Ska jag värma oljan? Ja, gärna i pannan. Oljan är varm nu. Lägg då i tomaterna. Så, tomaterna är i. Rör försiktigt runt. Okej, jag rör sakta. Jag kryddar med salt och peppar. Vill du ha örter också? Ja, lite basilika vore perfekt. Pastan är snart klar. Då häller jag av den. Ska jag duka bordet? Ja, ställ gärna fram tallrikar och glas. Det gör jag genast. Maten är nästan klar. Det ser riktigt gott ut. Att laga mat ihop är kul. Ja, och det går mycket snabbare. Då kan gästerna snart komma. Jag ser fram emot kvällen. Festen har blivit riktigt fin. Ja, jag är glad att så många vänner är här. Musiken passar perfekt till stämningen. Ja, den är inte för hög och inte för låg. Gästerna verkar trivas. Det märks. Alla skrattar och pratar mycket. Maten är också populär. Ja, salladen är nästan slut. Bra att vi förberedde tillräckligt. Ja, inköpen var värda mödan. Dryckerna går också åt. Som tur är köpte vi nog. Jag gillar den avslappnade atmosfären. Jag med. Det känns mysigt. Det är fint att se alla tillsammans. Ja, sådana kvällar behöver man. Mödan har verkligen lönat sig. Verkligen! Låt oss njuta av stunden. Ja, det gör vi.